tar ni väl vara på varandra. Va? Ja, kom nu så går vi. Undan vad vi själva så har så. Kan nog rösterna ge en 4-5 riksdaler. Så mycket som vi har fått ihop de här dagarna. Gå till Rosa med det här. Läs du, Gösta. Kära maka, får nu skriva några rader till dig och låta dig veta att jag har hälsans tills dator. Tills idag. Kom så sätter vi oss. Säg till skomaker Alfred att storstövlarna han gjorde åt mig ska väl svårligen på ena hasen. Jag grunnar och undrar hur du red dig med skörden och såningen och med barnungarna. Daskar om när det behövs. Skriv om du har hälsans dyra gåva. Du vet väl vad du ska så rågen i år. Tecknat av din make. 132 rask på kungen. Läste du det där med? Om du kan så håll dig på benen tills mötet är över. Varför skrev inte far om munspillet han lovade? Tänk om han har glömt. Nej då. Titta här. Titta, längst ner här så står det. Om pojkarna är duktiga så köper jag presenter. Står det inte det, Gustav? Har jag varit duktig, mor? Jo då, Axel. Jag ska låta skolmästaren skriva det imorgon kväll i svarsbrevet. Vi har ju bara goda nyheter att berätta. Nej, kom nu så äter vi så kan vi läsa på brevet en gång till ikväll. Nej!
Våran bästa värphöna. Och så precis hade hockat rosa sina kycklingar. Börjat värpa så fint igen. Människan spår. Men Gud rår. Du är väl duktig mås och hjälper till? Jo, Axel. Får jag munspelet då? Ikväll ska jag låta skolmästaren skriva till far. Det gick in en kar i huset! Och käre portmonnén som ligger på köksbordet! Då! Innan man fick ihop krösen för 5 riksdaler. Och jag som räknat ut allt jag skulle köpa till hushållet. Men aldrig mer ska jag räkna ut något. För det går aldrig som en tänker. Och kär hjärtanes jon. Ja, skriv både om hönan och krösorna pengarna. Men fläskbogen som tjuven tog det, säger vi inget om. Nej, det blir vi här hemma som får svida för det och äta sollöst. Men börja som vanligt med rasken lilla eller min kära make. Jag har skolmästaren, han kan ju alltid vända till så det låter något. En annan stackare har ju inte den gusskovan som Stark har till att lägga ut allt fint. Var utan frukten. Jag ska på svenska skriftspråket klart och tydligt uttrycka för hennes make vad hon vill ha sagt till honom. Min käre, käraste. Jag var ette rackare med brandhaken. Men jag tyade inte springa i fattan. Jag får boja i handelsboden så länge. Men jag sabotalade själv när jag började spinna främma till vintern. För se, tjuveriet måste jag ta på mig. Oskars Britta är sämre i vettet. Han måste in på hospitalet igen, var det spot. Grunna inte på oss, eller bekymra dig. För din Ida är kropp till att klara ordet. Din maka, Ida Kristina.